Säg något då, Tommy. Hejsan. Hej. Ja, det var något. Är alla med här? Är alla här idag? Alla är med. Ja. Idag ska vi prata om Nier Automata. Automata. Till Switch. Precis, den heter The End of Jorha Edition. Mm. Mm. Vet du för övrigt vad Jorha är och står för? Nej. Det är ju ett company, va? Ja, man är ett squad som är Jorha Squad. Jorha Squad. Men vad står det för? Jorha är ju liksom en organisation. Precis. Och de här androiderna är Jorha. Ja. Och Yoko Taro, som har gjort det här, som är ett geni. Mm. Eller hur? Ja, precis. Han har sagt att not gonna say it. Det betyder någonting. Mm. Och Nier har ju stor bokstav, liten bokstav, liten bokstav, stor bokstav. Mm. Och det är ett rent designval för att det ska se bra ut. Mm. Men Jorha stavas stort Y, litet O, stort R, stort H, litet A. Ja. Men han vill inte berätta vad det betyder. Men folk pratar om att det kanske betyder you are human. Och sån här. Mm. Ja, precis. Det här går ju, om man backar bandet riktigt ordentligt, så går ju det här tillbaka till Drakengard. Precis. Ja. Så. Mm. Så att det är ju ja, riktigt coolt. Ja. Det är väldigt, väldigt coolt. Men så Nier ska alltså utspela sig i det femte slutet i Drakengard. Precis. A, B, C, D, E. Ja, precis. De kommer till framtiden i Drakengard. Drakengard är ju två karaktärer, Kame och en drake som heter Angelus. Mm. Och de kommer fram till framtiden, till ett Tokyo liksom, så här långt fram. Mm. Och där så leder den här striden till apokalypsen. Och apokalypsen är där vi börjar i original Nier. Mm. Precis, och så jag fattar det som. Året är väl typ 5000... 11 495. 11 000? Ja. Jaha, okej. Nej, förlåt. 11 945. Okej, jag tyckte det var 5012 AD. Nej, det börjar. Storyn börjar väl där, men spelet utspelar sig i 11 945. Ja, på månen, ja. Mm. Mm. Vad är storyn då? Vad hänt här? Det är aliens. Aliens kommer till jorden, skapar maskiner och krigar mot oss då. Mm. Så vi är tvungna att fly till månen och då skapar vi androids. Som vi använder som någon slags grilla krig då ju. Precis. Det är proxy war. Ja. Så det är där vi är då. Och det är där vi börjar med 2B och 9S. Ja, i där. Det är väl det att det börjar år 5200. Då skapas det, det kommer aliens. Och sen håller det på till 11945. Så det är där vi är nu. Ja. Och det här är... Du blev förvånad över att shit vilken praise det får. Nej, jag är inte förvånad, det är inte, men jag trodde att det var sån praise. Ja, men jag trodde väl kanske inte, för att nu har ju inte jag spelat, du har ju spelat det på Switchen. Och jag var väl rädd bara att Switchen inte klarar det. Nej. Men så verkar det ju inte vara. Switchens version är helt makalös. Det flyter dock i 30 fps. Men det är 1080p när man dockar, 720p när man håller handheld. Och det ser så bra. Det flyter, det är inte ett hack. Det är ingenting som liksom gör att det här känns som en sämre version. Nej. Än PlayStation-versionerna. För att nu har vi ju fått, det kom ju till PlayStation först. Visst var det väl så, det kom inte till Xbox, va? 2017. Ja. Xbox, det kom till Xbox One. Senare. Nu. Eller senare. Eller nu. Senare. Xbox One kom det till senare. Det släpptes 2017 februari och sen 2017 mars. Alltså en månad efter på Xbox och PC. Mm. Just det. Mm. Jag har startat det här 3 eller 4 gånger. Mm. Och börjat kört liksom den första timmen. Precis. Och sen så har man blivit avbruten för att min son, precis som Robban här på lagret, Robban har ju tatueringar som... Ja, på 2B. Ja, vi ska visa det här. Ja. Men Hugo, han samlar på figurer. Det är min son. Mm. Han har artbooks, grejer. Han älskar det. Det är det bästa spelet. Mm. Och jag har liksom bara kommit in någon timme varje gång. Men nu så har jag bara kört mer då med Switch-versionen. Och det är ju lättare när jag kan sitta vart jag vill. När jag kan sitta... Jag behöver inte sätta mig vid en PlayStation liksom. Och det här är... Eftersom jag har sett fler versioner än bara den här,
så säger jag att det är inte så stor skillnad. Nej, det är FPS-erna. Ja, och så är det väl det är lägre texturer. Vissa så här, de har skurit ner. Men det är inte så att det syns. Det är ingenting du märker. Det blir lite clipping och sånt där i bakgrunden. Ja. Har man ju sett. Men det är med från Xbox One-versionen. Okay. Ja. Så det är exakt samma draw distance. Mm. Okay. När pop-inen kommer då. Oh, så det är ett under. I och med att det är så fast-paced. Och det går från action till bullet hell. Mm. I ja, samma... precis. Man har, ja. Jag älskar den här just skiftningen i hundar här som springer omkring. Vi har en hund som bara rusar här. Det är då. Vi har hundrace här. Man har bara... Ja. Mm. Lite mysigt. Mm. Pacingen? Ja, precis. Jag älskar ju det att de ändrar till sidoskrollande och så helt plötsligt ser det en shooter och sen är det liksom up-down och sen är det liksom open world. Mm. Det börjar ju som Ikaruga typ. Ja. Hela spelet. Mm. Och man bara, wow, det här är coolt. Ja. Och sen så... Är det inte det? Jo, men det är ju skitgod. Det är ju hack and slash. Ja, ja. Mm. Det här är ju inte ett regelrätt rollspel. Nej. Precis, en 3D action. Precis, det här kan alla spela. Vill man inte behöva bry sig om, levla upp och så här, nej men kör bara hacka och slasha liksom. Ja, men lite måste man. Jo, alltså det finns chipsen och det där. Ja, men man kan ju välja nivå på hur svårt det kan bli. Mm. Väljer man gå upp ett snäpp så blir det väldigt mycket svårare. Mm. Och sen är det ju typ så här, det kommer till områden där vissa fiender är högre level än dig och sådär. Liksom. Mm. Men jag hittade ett plugin då som man stoppar, det är som en upgrade som auto-healar mig om inte jag tar damage efter 6 sekunder. Mm. Så det är bra. Nu kan jag gå in och chisa gubbar liksom, så nu kan jag gå in till ställen där jag inte borde vara. Ja, just det. Så det är sådana där små grejer i spelet som jag tycker är kul. Det är ju det RPG-elementet som kommer in då. Men med Platinum combat. Det är Platinum som har gjort originalet. Ja. Mm. Det här är ju Virtuos som har gjort konverteringen till Switch. Mm. Vet ni vad de har gjort innan? Nej, jag kollar inte upp detta. Mm. Du har koll på vad de har gjort innan? Jag har... Eller? Jag tänker någon Resident Evil-grej eller? Dying Light till Switch. Dying Light. De har gjort Outer Worlds. Men jag får med Outer Worlds tyckte inte jag var så bra. Jag tyckte den var grafisk. Du menar på porten, ja. På Switchen. Ja. Mm. Den tyckte jag inte var någon bra version, så jag uppskattar inte den. Nej. Det verkar som att de har fått tid på sig att göra den här porten i varje fall. Ja, den här är helt flawless. Mm. Men vilka har de med gjort? Är det de som har gjort Doom också? Vet inte. De har gjort, alltså det är så många spel som de har konverterat. De gör dels mycket portningar, men sen så gör Battlefield 1 de jobbar på. Mm. Co-developed. Mm. Mm-hmm. Till PS4, Xbox och PC. Mm. Så att de hjälper ju till där det behövs. Jag vet inte hur många originalgrejer de har gjort. De är snarare en portfirma. Precis. Ja. Men här har de gjort ett helt magiskt jobb. Liksom. Ja. Mm. För övrigt, annan info är att de har sålt 6,5 miljoner enheter sedan 2017 av Nier. Mm. Nier Automata. Mm. Ja. Och nu känns det ju som att den verkar vara slut överallt. Ja, den är slut på spelbutiken. Den är helt slut. Ja. Det tog inte många dagar när den kom upp till att den tog slut. Men det kommer ju igen, men frågan är ju bara när. Ja, så att, det jag tycker är så kul med Nier Automata, för jag har inte spelat det här själv i någon större utredning. Jag bara den här Lolita Gothic-stilen. Nej, det är inte det, utan det är ju också väldigt många 2B-fans där ute. Ja. Men det som är roligt med det här spelet är lite den känslan jag fick när jag började spela Final Fantasy 14. Mm. Det är att du vill pracka på andra det här spelet. Jag vet inte hur många gånger jag har fått höra det från dem. Du måste gå ner, du måste spela det. Det här är ett spel som får folk att få en sån här, vad säger man, en word vision. Nej, man får en vision, man får en uppenbarelse. Ja. Det här och även Persona är en sån serie. Mm. Att, och jag tror många kan liksom för det är ju obefintlig reklam om Nier. Det är ju sällan man ser så annonser om Nier eller liksom annonsering, inte speciellt mycket. Nej. Det är mer word of mouth. Ja. Någon spelare bara wow, det här ska du spela. Mm. Mm. Och jag tror mycket är ju det här temat på det. Vi har 26 olika slut. Mm. Där
för att liksom veta hela the big picture, då måste du väl köra alla de här? Ja, det, och inte alla kanske, men sen är det ju vad jag vet, eller vad som Robban säger, att du får ju lite sådär tidbits från side missions och sånt där. Mm. Så att de lappar ihop lite av de här frågorna man har. Mm. Så att, ja, det verkar som att desto mer du spelar och desto mer gånger du klarar, desto tydligare blir bilden. Ja. Precis. För jag är inte där än. Nej. För det, jag tror det är när någon säger att allt, när, att det ska vara så himla bra och så magiskt liksom. Och sen man spelar det, så man kommer inte dit själv riktigt. Nej. Så då börjar man undra, är det fel på mig då? Liksom, just det. Varför gillar jag inte det här? Ja, 9 av 10 liksom är ju bara sugs in i den här världen. Men jag bara, för mig är det liksom lite så här tragglande. Ja, det är det. Mm. Tänk på vad du säger nu. Du kommer få mycket hat. Ja, exakt. Nu kommer folk bara... Men det är sidequesten som jag känner typ att jag börjar få till... världen i alla fall. Mm. Och vad de försöker tala om då. Och det är ju mycket det här med att i vanliga fall så är, om man slåss mot robotar så känner de ingenting. Och sen kommer man till en maskinstad eller maskinby där de börjar kalla varandra mamma och pappa, jag har en syster och såna här grejer. Och då börjar ens karaktär prata om det här att du ska inte lyssna på vad de här säger. Det här är simulerad simulerat språk som inte har någon betydelse. Men ju mer tid du spenderar i den här staden så får du reda på mer och mer då, typ att de kanske har känslor och sådant. Precis. Man måste liksom hänga med i världen. Ja. Jag fattar det, varför man kan tycka att det är lite traggligt i början, men desto längre man kommer förmodligen så blir det bättre och bättre. Ja. Det är därför jag har kört igång det 3 gånger. Ja. Så har det blivit så här, jag har inte kommit över den där. Men ger det några timmar in. Det här är ungefär 20-21 timmar för att klara liksom ett. Mm. För att klara hela, alla slut, 26 slut, 100%. Du tar alla trophies och allting, så säger de 62 timmar till 66 timmar. Okej, okay, då går det väldigt mycket snabbare sen då. Ja, men det känns som att det skulle ta 100 timmar. Ja, det känns som 100 timmar. För mig? Mm. Ja, för mig också nog. Vi kollade upp det. Den som hade tagit längst på sig, det var 110 timmar. Ja, då är det jag. Ja, det är det. Jag är snäppet under där. Ja. Jag är långsam när jag spelar. Jag är 10 timmar. Jag är väldigt så eftertänksam och tänker efter. Men det finns ju sådana quest då där man funderar på sina konsekvenser. Mm. Ja. Så där som att okej, men det kanske leder åt olika håll om jag svarar på ett annat sätt. Okay, liksom. Ja, ja. Det är mycket moraliska frågor och sånt. Det liksom finns en del val du ska göra. Och temat i det här, om man tittar på the big picture efter 62 timmar, är mänsklighet. Det är liksom vem är vem, vad är vad. Mm. Typ. Vi ska inte säga för mycket. Mm. Men ja. Ja, jag tror bara att det är kul då att det äntligen kom till Switch. Det är jättekul. Det här var jättebra. Det är så bra. Ja. Det här har folk väntat på. Ja. Vi kan säga så här, det kommer med 2 stycken DLC i The End of Yora Edition. Mm. Det kommer med DLC 3C3C1D11944-0927. Och sen en Switch-exklusiv DLC som heter 6C2P4A11-868-0823. Där får man med 6 kostymer, 4 accessories och 2 podskins. Precis, och de finns bara på Switch. Ja. Ja. Mm. Och jag kom på att man måste gå in i key items. Mm. Och där kan du ta på dig dem. Ah, okay. Så det är inte en sån equip-meny liksom. All right. Nej. Mm. Ja, nej, men det är ju bara till att införskaffa, känns det som. Om man gillar det där, gillar konceptet, för jag kan tänka mig... Jag har ju sett det här spelet så många gånger. Vi lever ju det här spelet fast vi inte har spelat. Precis. Mm. Så jag har ju sett det så många gånger i så många år. Ja. Jag menar, hur många gånger har det släppts nu? Jag vet inte. Men det börjar bli gammalt nu. Ja, man kan säga typ, det här är ändå early PS4. Ja. Och man ser ju liksom där att i designen så det är inte så snyggt som spel är nu för tiden. Nej. Det måste man ändå. Mm. Vi hade ju Replicant som kom som är en den heter Near Replicant Ver.1.22474487139. Mm. Det är den remaken och av Near rebooten, ja, precis, av Near som kom 2010. Mm. Så den är liksom nyare, men pratar om det innan. Precis. Så vi tänker nog att man ska köra Automata först och sen kan man köra Replicant. Ja, fast i kronologisk ordning då så är det Replicant. Ja, det borde man köra Replicant först. Sen är det automatiskt. Sant. Ja, om man gillar sånt. Vi ska inte tvinga någon att köra baklänges, men ja.
Har du kört Replicant förresten? Jag körde det i några timmar, men fångade inte mig riktigt. Då är detta bättre. Ja, då är detta mycket bättre. Det är klankigare speldesign, man märker att den är från back in the day. Ja. Det är det folk har sagt. Nej, det är inte lika bra som automata. Nej, men det är som sagt, det är Platinum ligger bakom ganska mycket av identiteten i den här då, med han vad heter han? Yukataro. Yukataros vague storytelling då liksom. Du gillar ju Astral Chain. Astral Chain. Ja, just det. Ja. Och så vad heter han nu? Takeshi Taura. Är den som är lead, han var lead designer till Nier Automata och sen gjorde han Astral Chain då. Just det. Tillsammans med Kamiya. De är inte dåliga. De är liksom så här, de är på något sätt ett Platinum Games, tänker du på nu? Ja, ett untouchable företag. Ja, för det mesta de rör, det blir bra liksom. Ja, precis. Så att det ska bli spännande att se vad den här serien går åt för håll. Men ni som inte har spelat det, ni bör nästan skaffa den här. Ligger väl på typ 399, så det är inte något jätte. Ja, jo, precis. Under 400. Ja. Det är inte så här 699. Nej, precis. Så att det är totalt värt det. Ja. Mycket spel för pengarna i alla fall. Ja. Vi får fortsätta spela de här så vi kan prata om alla slut sen. Ja, exakt. Ja, det är ju målet denna veckan i alla fall, är att jag ska 62 timmar klara två slut, tre slut. Ja. För då blir det alla huvudkaraktärer i alla fall. Just det. Ja. A2. Vi har ju 2B9S A2. Ja, vi har i alla fall, så jag ska göra dem. Vi har ju en 2B är väl en attack droid. Ja. 9S är en scout. Och A2 är det är någon hemlig. Ja, hon är som jag fattade prototyp. En attack droid prototyp på något sätt. Så att jag har dålig koll på A2. Ja, också. Ja, men vi får reda på det snart. Ja, det får vi. Toppen. Men spana in spelet om ni inte har gjort det redan. Har ni spelat det igen? för att det är, jag fattar varför det får 9 av 10. Ja, eller 10 av 10. Jag skulle nog kunna säga att jag förstår varför många klassar det så här, här som ett av topp 10 av alla spel. Ja. Jag fattar. Ja, Robban säger ju det i alla fall. Ja, han säger att det är det bästa. Ja. Det är uppe bland hans topp 5. Ja. Uppe bland hans topp 2. Ja, jag tror det är Final Fantasy och detta. Ja. Det är high alltså. Det är väldigt högt. Ja. Ja, det var väl allt. Ja. Stort tack för att ni har tittat och till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej.